starten och ska vi ha en grön lampa och släppa iväg de här, ska vi se då vem det blir som får åka av final bland de här. Och det är en bra start ifrån Ingvar Rudolfsson, ser ut som, jajamensan, Ingvar Rudolfsson får bra start. Ja, så är det, Allan går vi bakom, vi blommar ju och åker lite grann där också, men de är med allihopa här, jajamensan, än så länge. Men det är Rudolfsson som är i ledningen före Blom, så får vi Allan gå. Och ni lagt i på fjärde plats, femte platsen, och vi har sen i just nu, det verkar som det händer någonting med Per Moberg, skriver han in och in i 100 kanske. Vi har Ingvar Rudolfsson från Karlstad som sagt var i ledningen före Conny Lahti. Då har han gått upp från svartflagg. Då har vi alltså Moberg på fjärdeplats, Sättel och Telius på fjärde. Ingvar Rudolfsson alltså från ledningen före Conny Lahti på Linköping. Malango uppfattade flaggan där nu, ja, nu så viker han åt sidan. Och det gör även Hultenius som inte vill vara med mer heller, kasta in handduken. Ja, och det syns det. Ja, så händer det grejer, Onni Lahti. Ja, efter det här gick han upp i ledningen då. Ja, Ingvar Rudolfsson är nere på den andra plats som det ser ut just nu i alla fall. Ja, så är det. Onni Lahti är lite för Ingvar Rudolfsson då som trappade ner den andra plats. Moberg på en tredje. Det är inte så många bilar kvar. Sista varvet om det är nu också då, så att det kommer att bli så att vi har mina skådespelning som kommer ta hem en VT-hån för damer och veteraner. Det är en kurva kvar, så jag vet inte vad det är problem. Nej då, Conny Lahti ifrån Linköping tar hem B-finalen. På andra platsen där får vi Ingmar Rudolfsson och tredje platsen till Per Moberg.